Tryck på ringklockan för att aldrig missa en video på min kanal. God afton gott folk och gott och varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter då Tomu och vi har ett uppdrag idag som vi ska göra. Jag blev inbjuden till party. Ska vi börja med att gå till party kanske? Ska vi göra det? Ska vi börja dagen med att gå till party? Vi har ju vårat hus byggt som vi har gjort sedan tidigare, eller hur? Det här fina huset i Bloxburg där vi... Ja, det ser lite crazy ut, men jag gillar ju crazy. Och jag vet att ni gillar crazy. Och jag vet att då blir det en perfect match. Så jag tänkte... vänta. Vart är jag inbjuden till ett annat party nu? Nej, jag vill gå till alla första partiet. Egentligen ska jag inte gå på partiet, men jag tänkte om jag ändå blev inbjuden. Det är ju otrevligt att tacka nej till ett party, har jag hört. Och jag tackar aldrig nej till parten. Så, vart har vi partiet? Är det här? Vänta här nu! Du kan inte bjuda in till party och så står du där och flyger upp i luften. Det funkar liksom inte riktigt. Och dessutom, ditt hus har inga fönster. Jo, där har du fönster. Kan man komma in på något vis eller? Skulle man kunna ha det? Nej. Ja, det ser inte riktigt ut som ett party det här. Så, vi struntar i det. Vi tar oss hemåt igen. Ja, vi bor ändå där borta. Långt här borta. Kan man teleportera sig hem igen? Go to house. Så kan man göra. Jo, det vi ska göra idag är att vi ska äntligen ta tag i vårt hus. Vi ska bygga ut våran go-kartbana. För er som har sett avsnittet då jag bygger min go-kartbana så vet ni att jag nämnde att jag vill bygga ut den så att den blir större och lite mer ordentlig. Jag vet dock att huset kommer att se väldigt konstigt ut om jag gör det. Men samtidigt så känner jag känner att det gör inget. Man ska inte vara rädd för att vara annorlunda. Man ska inte vara rädd för att sticka ut. Och jag tänker då att vi skulle kunna bygga huset. Här har vi en stor oanvänd plats. Huset ska byggas ut dit till att börja med. Okej? Okay? Så, för att göra det så kan vi börja med att sälja de här fönstren. Hur gör man det tror ni? Trycker vi på den och sen där kanske. Då får vi lite pengar också. Perfekt. Så får vi köpa nya fönster sen. Jag tror vi även behöver ta bort den här väggen va? Vi måste bygga väggen först. Och då bygger vi ut den så här. Och det ni får tänka på hörni, det ni får tänka på är att det här huset liksom inte är, det är långt ifrån färdigt. Nu gjorde jag lite fel här. Vi kan bygga ut den här först, åt det här hållet. Så. Det jag menar med att det är långt ifrån färdigt är att huset kommer att ta, det kommer att ta tid innan det är helt färdigt så att säga. Där. Så, då har vi byggt väggarna. Det vi ska göra nu är att sätta ut golvet. Vart har vi golvet då? Det har vi där, floor. Jo, fantastiskt huddle! Men vi behöver också ett, vi skulle behöva ett tak hörni. Skulle verkligen behöva ett tak hörni? Det där taket kostade pengar. Det kostade 3000. 3500 kostade det, men det är det väl värt då. Vi ska färga om den där. Hur var det? Man kan kopiera på något vis för mig. Copy colors. Så, snyggt. Fantastiskt, fantastiskt, mycket bra. Och sen ska vi också ta och kopiera den där väggen. Och sen så tar vi och kopierar. Nej. Så. det kommer bli så nice. Så där hör ni, då har vi gjort själva skalet runt om. Så vi går in nu och kollar hur det ser ut. Det kommer att se helt crazy ut. Och vi skulle behöva sätta in lampor och grejer för jag antar att det är mörkt där. Vi kan kolla här hur det ser ut. Det där ser lite coolt ut. Och som jag sa, vi ska göra under här ska vi göra massa coola saker. Vi kanske bygger ut huset också och flyttar på den här fotbollsplanen. Och jag funderar också på att köpa en större tomt. Alltså så att du kan få ett större gård utanför också. För det kan man lägga till tror jag. Men nu ska vi se här. Ja, okej. Det här vart ju bättre, det vart det. Men nästan så skulle vi ha ännu större. Men vi börjar så här. Så det vi ska göra nu är att vi ska ta bort de här, ja, där man kör själva den här banan, själva bandelarna. Och så ska vi sätta ut en ny bana så att den fortsätter ut hela vägen här. Och så ska vi också färga om väggarna. Så vi sätter igång och kör igång med det på en gång. Thank you.
Sådär! Ja, nej. Jag vet inte vad jag ska säga. Är Tomen nöjd eller är han missnöjd? Det är den stora frågan. Men hur som helst så ser övervåningen ut så här just nu. Och det är mycket yta här i mitten som jag inte använde. Och jag tänkte att man kanske kunde göra någonting roligt här i mitten. Jag vet inte riktigt. Men vad sägs? Vad sägs om att vi provkör den här lilla banan? Jag tar den gula. Och så kollar vi om man kan köra här. Ja, nu är det... Okej. Tommy trodde han var duktig, han var inte så duktig. Det är fortfarande lite tight på sina områden. Så är det ju. Men man kan fortfarande gasa på vissa ställen. Aj, okej. Så ett varv tar vi kanske ungefär 10 sekunder och åka runt. Åh, nu börjar det gå bra här. Wow. Sådär! Fantastiskt doodle, underbart. Så, nu vill jag se hur det ser ut på utanför. Ser det ens bra ut? Ser det galet ut? Jag tycker det ser ganska coolt ut. Gör inte det. Jag tycker faktiskt det. Jag tycker man ska inte klaga på det här alltså. Det ser riktigt plådigt ut. Oh, vänta nu. Den där, det är olika färger, eller hur? Nej, jag har ingen tapet på den här. Jag har ingen målarfärg på väggen. Den är bara gul. Det får vi fixa till sen. Men ja, Yumi har ju sin ingång här till hennes rum. Och jag vet inte riktigt om hon kommer gilla det här, för hon har så mörkt här nu. Åh, det vi kan göra, vi gör så här. Vi springer och fixar till lite grann. Och jag ska stänga hennes dörr också så inte hon blir grinig. Undrar vad hon är förresten. Yumi, hon är inte hemma nu heller. Okej. Vi tar och gör om lite grann. Just det, min bil, den har jag glömt. Vi måste göra om garaget också. Kanske kan vi göra det också. Vi ska se till att ändra färgen. Först och främst såg jag att den här väggen ska ha samma som den. Vänta nu. Det står att den redan har den. Det är nog någon bugg verkar det som. Av någon anledning så blir inte den här biten rätt färg. Det är väl någon liten bugg. Men vad tror ni om att... här under, där Yumi har det så mörkt nu, att vi är snäll mot henne och sätter ut lite lampor. Så tar vi en. Det är jättesvårt tycker jag att sätta ut lamporna så det blir liksom rätt. Förstår ni vad jag menar? Det är super svårt. Man vill ju att de ska vara i rätt höjd och allting. Så där kanske. Så där. Ja, vet ni, vi börjar så där. Jag tänker att Yumi kanske kan fixa det själv så hon får det precis så som hon vill, så att vi håller på att förstöra här. Men det vart lite ljusare där i alla fall. Ska vi göra så här nu? Vi tar och kör ut vår värstingbil. Ska vi se här. Just det! Det glömde jag säga. Att ni, vissa av er, var väldigt duktiga på att berätta för mig hur man målade om sin bil. För tydligen kunde man göra det. Så vi ska faktiskt gå in och göra det direkt så här. Enter build mode igen. Och så kunde man klicka på bilen tror jag. Nej. Eller? Ska vi se här. Okej, den får stå där så länge. Ah, man kan välja färg. Vi kan ju få en gul. Fantastiskt doodle. Hur underbart är inte det? Tack så jättemycket ni som kom med det tipset. Det är alltid lika kul när ni kommer med grymma tips till farbror Tomu. Farbror Tomu, vad konstigt. Hur gör vi nu? Vi vill ju bygga ut. Ska vi sätta garaget här istället? På sidan kanske? Det skulle vi kunna göra. Då gör vi så att vi säljer de här grejerna. Vi säljer den. Och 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 vi säljer den. Motorcykeln ska vi inte sälja. Det är väldigt viktigt. Vi flyttar den dit. Och den där dörren kan vi faktiskt ta bort. Vad gjorde jag nu? Så! Då kan vi ta bort den och sedan så... jag vet exakt hur vi gör. Vi går in i build och sen så går vi in och fixar en ny vägg. Okej? Så jag tänker att vi ska ha ett ganska stort garage så den får gå ut hit. Och så får den gå hit. Och så får den gå... lite grann så här också. Skulle kunna gå fram till Yumis... den där vill jag sälja faktiskt. Så, skulle kunna gå fram till Yumis lilla rum här. Ungefär dit vill jag att den går. Så jag ska sätta en till wall. Så. Fantastiskt ju. Och då tror jag vi kan fylla den här med ett golv. Och även ett tak då, kanske. Snyggt! Riktigt bra ju.
Och då ska vi bara måla den här så att det får samma färg som övriga huset, så att det liksom så att det ser enhetligt ut. Woo! Oj, nu vart det. Okej, skitsamma. Golvet inne på go-kartbanan blev samma som taket, så blir det ju såklart. Ja. Vad behöver vi nu? Jo, vi behöver dörrar och vi behöver också då garagedörrar. Den blir bra. Och sen var det också några som skrev, som är lite tips till mig, att man tydligen kunde ha någon sorts mekanism som gör att garageporten öppnar och stänger sig automatiskt. Ah, här har vi Door Auto Sensor och Door Auto Sensor Pro. Jag tror vi kör på Pro, för den känner av en större område. Nu råkade jag ta bort dörren, såg jag. Men då sätter vi väl ut... Okej, vi måste börja med att sätta ut dörren. Så är det. Doors och sen garage söker vi efter. Och så sätter vi garagedörren där. Och sen så tar vi och söker efter den där automatic, vad det nu hette. Door... Där ja! Ah, man sätter den ovanför dörren sådär. Vänta nu. Kan man sätta den även... Wow, vad hamnar jag nu? Kan man sätta den även här? Ja, det kan man! Då sätter vi en liten där. Fantastic doodle! Hur grymt är inte det där? Oh, vänta här nu. Där har jag glömt målat. Så. Ska vi ha någon form utav fönster här, va? Inte garaget. Det kan vara fint, va? Så liksom man kan se ut och titta ut när folk går förbi där. Då kör vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah! Perfekt. Då ska man kunna köra den här. Jag gillar att ha fönster så att man kan se ut. Det är alltid mysigt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sätter den där. Grymt! Sa grisen. Då går vi tillbaka här i det läget. Och då har vi vårt nya garage, hörrni. Jag tror... Oh! Och då öppnar sig dörren automatiskt. Hur grymt är inte det där? Och nu får ju bilen plats. Jag tror egentligen att vi vill... ljus. Fasken, vad bra! Och så stänger sig... Så stänger sig dörren. Vi ska här. Om vi säger att vi är ute och åker en sväng. Ute och glider bland grannarna. Hallå alla grannar. Är det bra med er? Tjena, tjena. Hej, hej. Vad fint ni har det. Jättefint faktiskt. Bra, bra, bra byggt där. Superduper. Och så säger jag att vi kommer tillbaka här sen. Kommer den här öppna sig då? Nu behöver jag aldrig mer ha det där problemet att jag glömmer öppna och stänga dörrarna. Det är hur bra som helst. Och så motorcykeln har vi här. Vi ska inreda här in också så att vi har lite verktygslådor, så att vi har lite bättre. Sen kommer på en grej. Jag kom på en grej, hörni. Vi behöver, kan jag hoppa ut här? Ja, det kan jag. Vi behöver faktiskt se till att vi får en dörr här inne. Vi måste ha en dörr så vi kommer in och ut från huset in till garaget. Då skulle vi kunna ha det här igen. Kan vara två bredvid varandra. Nej, det ser lite konstigt ut. Skulle kunna sätta den där. Snyggt! Men fantastiskt doodle, mina vänner! Nu så är vi färdiga för den här gången. Och jag tycker att det har varit rackarn fint. Jag önskar i framtiden att jag kan bjuda in några utav er på att komma på fest hos mig, så att vi kan få testa den här. Tänk vad roligt att ni kan komma till mitt hus och umgås med mig och köra de här rackarns fyrhjulingarna. Kanske käka lite popcorn, dansa, spela lite fotboll, ha allmänt skoj. Jag hoppas vi kan ordna det till framtiden. Skriv en kommentar i kommentarsfältet om du tycker det låter som en bra idé. Det tycker jag låter som i alla fall. Ha det sett bra nu! Ses vi nästa gång! Ta hand om er! Och tusen tack för att du kollade på den här videon! Och du, visste du att 2/3 av Sveriges hela yta är täckt utav skog? Det är ganska mycket. Ha det bra nu!